kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dagens och varmt välkomna till dagens lucka. Med mig har jag Johnny på svenska utmaningar. Ja, jag har hittat hit. Jag tänkte försöka äta lite kokosbollar. Det är juligt. Det är väldigt juligt, ja. Men det är vita prickar på, det ser ut som snö. Så. Ja, och det ser snö på backen, ja. Och tomtedäck där. Ja, det är perfekt. Så vad hade du tänkt med de här då? Jo, men det hade väl varit trevligt om vi står på varsin ände där och... Mm. Lobba lite kokosbollar på varandra och sen försöka fånga dem med munnen. Det låter ju som en hemma klassiker. Jag har väl 7 tror jag. En jäkla misshandlare. Ja, ja, samma här. Det blir klockrent. Ja, det blir det. Men vad fan, vi gör väl så att vi tar och sätter igång. Ja. Känner inte att någon plan halva är mer viktig än den andra eller... Nej. Solen i ögonen eller? Nej, jag ställer mig gärna där dock. Men, ja, men då får du den sidan. Okay. Jag är ju på hemmaplanet. Vem börjar då? Jag vet inte. Ska vi klunsa om ett eller? Ja, gör det. Först i ett eller? Ja. Ja, jag vann. Får vi se hur det här går. Försöka lobba till dig då. Ja, det var kort. Ja, det var lite kul. Vi behöver inte plocka upp dem. Nej. Är du med? Aj, satan. Hur kändes det? Helvete. Jävlar, du fick en fläskläpp. Fan! En jävla, jag är hungrig att inte käka någon lunch idag. Nej, jag tar gärna en faktiskt. Det skulle vara gott. Nej. Oj. Där. Men jag fick lite kokosmak. Ja. Du har kvar. Aha. Det satt sig. Ja, satan min läpp. Okej. Jag kände lite kokos i alla fall. Ja, det var på hakan också. Men det var lite mjukare att fånga, va? Ja, det var det faktiskt. Ja, vi gör en liten fräckning av det. Helvete! Oh, vad kallt det var! Ja, flaket. Ja, diskus. Oj! Oj. Nej, det gjorde fan ont. Det är ändå mjuka kokosbollar. Åh! Var det träffen eller var det kastet? Hela, va? Tack! Ja, du tog gott ut. Vad var det? Jag ser den här som jag ska tugga upp sen. Kocka dem på banken. Ja, men fuck! Ja, nära på. Jag går och lägger den i munnen. Va? Men gunga i takt. Snyggt! Bra! Bra där! Kladdigt det gör jag. Perfekt! Ja, var försiktiga. Krossa dem innan. Ja, det är helvete, jag för det. Gjorde ont. Ja, det gjorde det. Skitont. Faktiskt. Tusen tack för att ni tittar. Tack. Och gå även in på Johnnys kanal, Svenska Utmaningar. Jajamän. Tumma gärna upp den här videon också. Ja, självklart. Och titta lite extra. Dela och gilla och allt sånt där. Så. Har jag med då? Ja, du har hela skägget. Vi ser ut som tomten. Ja, det är bra. Ja. Tusen tack. Hej. Hittar du en på backen?